Efter en lång dags vandring så hade Goliat just somnat vid sin lägereld. Oh. Vad var det? Det lät som en människa i nöd. En varg! Oh, den anfaller någon stackare. Och som ni nu kanske förstår, Goliats märkliga yxa har magiska egenskaper. Hej där! Faran är över. Du, hur är det med dig? Oh, vad är du för en? Jag är bara en vanlig lurvenpajsare. Vargen tog mig när jag söv hemma i döda skogen. Jag är ute med oss. Rovdjuren har fått nys på oss. Igår, då höll brorsan på att bli uppäten. Och en uggla. Han rena turen att han klarade sig. Och ikväll då? Då tog vargörslingen mig. Och nu har människa fått korn på oss också. Vilka människor? Du. Du kommer väl att äta upp mig nu, du? Tok heller. Jag ska hjälpa dig hem igen. Säger du det? Visst. Kom med mig du bara. Stopp. Vänta. Jag kan inte gå. Vi lurvenpajsar har inga ben. Vi kan bara stösa te så här. Och så hänger vi trea hela vårt liv. Vad lever ni av då? Bark. En gnutta bark om dagen håller en rund och god av magen. Så ni är hjälplösa då? Det har inte funnits några rovdjur i döda skogen. Men rykte går väl om att det hänger godbeter i trea. I döda skogen hänger de skräckslagna lurvenpajsarna på sina grenar. Skräckslagna inför tanken på nästa rovdjur som kan tänkas dyka upp. En tvåbenting! En tvåbenting! Hej vänner! Jag klarar mig från vargen. Men det kommer ju ridande på en otäcking. Tvåbentingarna lär vara ruskigt farliga. Lugn, lugn. Det här är Goliat och han är alldeles tam. Tam? Har du gett till att tämja en vilde? Nej, han var tam. Vet ni vad? Jag tror jag kan hjälpa er mot rovdjuren. Mot vargen. Och ugglan. Och hajen. Hajar lever ju i havet. Säkert? Det är klart det är säkert. Har Goliat sagt det så? Till slut får Goliat äntligen förklara sin plan och man börjar öva. Så där ja, nu sitter ni perfekt. Kommer ni ihåg det här nu då? Visst, det är en fin, fin plan. Vargen kommer. Jag gömmer mig här så får ni chansen att testa min plan. Jo då, vargen är i faggorna. Än har han inte givit upp hoppet om att få en lurvenpajsare till plats. Och från den dagen spred sig ryktet om monstret i döda skogen vida omkring. Både bland människor och djur. Det var bara Goliat som sen vågade gå genom döda skogen. Men Goliat, han vågade sig faktiskt på vad som helst. Så det var ingen som tyckte att det var någonting konstigt med det. Ibland har man ett ganska bra jobb. Här står jag, ser på Goliat och så...